Hejsan, jag heter Inge Dahlqvist, jag är 37 och ett halvt år gammal och idag då så ska jag framföra Robin klassiker Call of Girlfriends. Ja. Jag har texten här också då. Sen har jag lite ont i halsen så jag kommer inte kunna ta de höga tonerna. Call your girlfriend, it's time you had the talk. Give her a chance, say it's not her fault, but you just met somebody new. Tell them not to get their upset, second guessing everything you said. Tell them not to get their upset, second guessing everything you said. Ja, just det. Fan, man är just det. Tell her not to get upset, to guessing everything you said and done. I want to get upset. For everything you said. Fan, kom ihåg mig. And when you...